4187 eller 5248, det är lite typiskt nationellt prov den här. De ändrar bara frågorna, men jämför två olika cylindrar är vanligt på, ja, i nationellt prov. En tunn rektangulär plåt med måtten 55. Vi skriver det. 55 centimeter. 55 centimeter. Och 25 centimeter. Så kan formas till ett cylindriskt rör på två olika sätt. Är det sant att volymen av cylinder B är mer än dubbelt så stor som den av cylinder A? Okej. Ska vi titta på A först då? Och vi ska titta på den här. Vi behöver ju radien. Så att två radien är lika med D. Och vi vet att den här är omkretsen. Okej, så omkretsen, vi pratar om A först. Och omkretsen är lika med D multiplicerat med P. Eller två radien multiplicerat med P. Därför är det den som vi behöver, radien. Omkretsen är 25. Alltså den här är exakt samma sak som den där. Så, runt på det röret. Om jag dividerar båda led med 2pi, så får jag 12,5 dividerat med pi är min radien. Volym på A är, vad säger vi? Stort B multiplicerat med H. Så B är radien upphöjt till 2 multiplicerat med pi multiplicerat med höjden, den här höjden nu. Och det är 55. 55. Så har jag skulle skriva här också centimeter, va? Pratar vi om. Så centimeter. Okej. Och radien är den här. Så har jag 12,5 dividerat med pi i kvadrat multiplicerat med pi multiplicerat med 55. Så om jag räknar 12,5 i kvadrat och sen multiplicerar vi med 55 så får jag 8593,75 och sen har vi den här pi, den här blir kvadrat, den här. Om vi tar en där och en där så har jag pi fortfarande där. Kvadrat, en kubikcentimeter. Och det är ungefär dividerat med pi. Det är ungefär 2735 kubikcentimeter. Okej? Okay? Och vi tittar på bi nu. Bi, omkretsen är lika med dt. Eller, nej, dp. Jag gör om. D multiplicerar med pi, eller 2 radien multiplicerar med pi. 2 radien. Vad gör jag? Ibland hjärnan funkar inte som det ska. Okej? Okay? Så jag förstår det. Okej? Okay? Då har vi den här. Runt omkring den är lika lång som 55. Så 55 är lika med 2 radien multiplicerat med pi. Så har jag, dividerar jag båda med 2pi, med 2pi. Så har jag radien är 55 dividerat med 2. Det är 27,5. Dividerat med pi. Centimeter. Och volym på den är b multiplicerat med höjden. Och höjden på den här
är bara 25. Så har jag radien upphöjt till 2 multiplicerat med pi, multiplicerat med höjden. Så radien är 27,5 dividerat med pi. I kvadrat. Multiplicerat med pi. Multiplicerat med 25. Höjden är 25. Då har vi kubikcentimeter här. Så har vi 27,5 i kvadrat. Multiplicerat med 25. Så får jag 18 000. 906,25. Och här är jag pi där. Kubikcentimeter. Och det är ungefär. Dividerat med pi. Det är ungefär 6 000. 18. Kubikcentimeter. Så jag svarar på den frågan nu då. Är det sant att volymen av cylinder B är mer än dubbelt så stor som den av cylinder A? Jo, kan jag tänka. Därför att den här är 6000. Och det här är bara 2700, om man säger så. Dubbelt så stor är 5470. Och det här är 6000. Det måste vara mer än dubbelt. Så, svaret är ja.